Jajamän, men välkommen till Videolog 8. Vi har tagit oss fram till bunkern, men vi kan inte riktigt ta oss in. Vi har hittat en klakla 17, eller Klauke 17, som spelet har valt döpa Glock 17 till. Delta letar just nu efter strömhuset, eller vad det nu heter. Strömskåpet, eller ja. I alla fall, vi måste slå på strömmen, för att vi kommer inte in där annars. Och ingen av oss har lockpicking, så vi kommer inte in i antennhuset heller. Så Delta springer in i containern här i vanlig anda. Jajamän, jajamän. Han kommer säkert bli förbannad och skjuta sönder en traktor och bara farten. Om vi känner honom rätt. Så ligger det till med den saken. Vi är fortfarande live på Twitch som ni kan se. Vi har fortfarande webcamen igång. Och vi tickar väl in på typ 5-6 timmar live nu på Twitch. Jag brukar streama emellan något, ja, 6-12 timmar beroende på hur pigg jag är. Men någonstans däremellan, beror på om jag har något viktigt för mig dagen efter. Typ jobb eller liknande, sådana saker. Om inte det sagt, gillar ni förra avsnittet och sådana där saker, får ni jättegärna kommentera, lämna en kommentar, vilket är att kommentera, och kanske likea, prenumerera om ni känner för det. Jätteuppskattat. Vi har hittat Pontus i alla fall. Och här har vi en jävla superdörr. Delta, jag hittar Pontus! Jajamän, nej men fortfarande, vadå? Och jag är här. Ja, just det. Och Elliot är här fortfarande. Jajamän, jajamän. Men han vill inte säga hej till er. Han vill inte skriva hej på YouTube. Det är helt okej. Där har vi Delta. Hittills har väl ändå så storyn varit jävligt trevlig. Bortsett från att vi har haft med Therese skrikandes i våra öron. Så var 15:e minut. Hej YouTube! Hej, ja, men hej. Hej, vattenmelonen. Det är nog ett flertal andra människor här också säkert. Men det funkar ju lite så på Twitch att lurkers är the backbone of Twitch. Så man får jättegärna lurka. Man behöver inte alltid säga någonting heller. Jag är lite sån själv också, även om jag streamar, när jag kollar på andra människors streams eller lite så. Ja, jag brukar sitta tyst och ändå njuta och, eller liksom bara uppskatta content för vad det är. Det kan vara jävligt kul det också. Jävligt soft också, om man inte alltid behöver säga någonting. Delta, jag hittar crafting... jag hittade ju en vehicle table! Och jag tänker spana en cykel här. Lika bra. För att jag orkar inte prenumerera. Eller promenera. Lurkers, I see you. Yes, alltså, and we appreciate the lurkers. En enkel soldat som jag kommer inte in i en sån här högsäkerhetsanläggning. Men det gör tydligen de där jävla maskinerna. Ja, jag såg dem. Jag sökte igenom en av de döda maskinerna och hittade det här passerkortet. Det är trasigt, men jag tror det är så de lyckas ta sig igenom. Om du hittar fler borde vi kunna sätta ihop dem till ett helt passerkort och komma in. Jag fortsätter försöka få kontakt med staben så länge. Staben? Heter det inte stabben? Jag försöker fortfarande etablera kontakt med våra styrkor på insidan, men utan resultat. Okej, vi ska tydligen hitta fler passerkort. Har du hittat några passerkort på maskinerna än? Ja, vi behöver dem för att komma in. Vi har ju typ dödat allt i typ en 10 mils radie, för fan. Jaha, ja. Delta, gör det du gör bäst. Spräng något i luften, så lockar vi hit. Tomsi. Gamla bett. Dan och jag, vi är goda vänner, fastän mycket olika. Nästa som att vara på konsert ju, för fan. Rammstein slängde i väggen, vi är bättre. En relay bacon här borta. Den small i min hand. Don't do this at home, kids. Man ska alltid låta en vuxen hantera fyrverkerier. Jag får lite Black Mailbox-vibbar. Jag har tre stora robotar framför oss. Jag håller på som 13-åringen som har funnit raketer för första gången. Du! Låt mig vara, va? Jag tycker om mina fyrverkerier. Åh, det är en stor! Det är en stor! Delta, han är... Det är två. Ah, är det två? Nej, tack. Ah, pappa! Mamma!
Hjälp! Wow, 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 wow. Varför skjuter du på mig? Small i facet på mig. Jag har 2 HP. Jag är död. 2 är alltid bättre än det. Ja, det beror på vilket sammanhang man säger. Det kan bli tufft. Nej då, vi har det här. I believe in the power of raccoon power. Om ni är 2 främmande män i ens hus. Ja, men lite så. Det var lite det. Oh, det är en till där nere. Ah, jag lägger ner. Häll mig upp. Lägger mig ner. En då. Det märks att man har spelat en aning för mycket Tarkov när du klickar på C för att ställa upp. Det gick ju hur bra som helst, ja. 2 HP. Ja, nu kör vi. 2 är alltid bättre än en. Jajamän. 2 är bättre än 0 också, i och för sig. Alltså, jag menar ja. Jag håller helt med. Kan du inte om det? Use the barcode key course to unlock the access to Västland bunker. Jajamän, vi ska nu... Vi ska tillbaka till... Ja, yeah. Jag tänker bara... Nisse, Pelle, Pelle, Peter, vad han heter. Pontus. Nisse, Pelle, Peter. Ja. Mord. Det är definitivt inte bättre med 2. Jo, för då är man seriemördare. Eller räknas det när det är 3? Jag har inte koll på hur de beräknar att man är seriemördare. Alltså, eller hur mördare är seriemördare. Hur många... Om det är en triple kill som... Nej, okej, nu ska jag slå. Triple kill. Vad räknas? Fatta ligspelaren som... Nej, nej. Men fatta den... Jo, okej, jag kommer säga det. Fatta den ligspelare som typ så här, ja, men snappar helt och är typ jättehemsk och tar andra människors liv. Det är någonting man absolut inte ska göra. Men undra om den seriemördaren typ skriker pentakill vid 5:e mordet. I'm a monster kill. Eller typ så här, vi typ 10 kills bara gamla Halo Kilimanjaro. Killionaire. Killtacular. Killmonger. Usch, vad hemska vi är. Människor vi är. Nej, vi har bara ADHD och är väldigt kreativa. Eller alltså, det är ju inte kreativt, men jag menar, vi har ju livlig fantasy. Den där jäveln är... Fan, den är stryktålig. Nu så. Delar upp oss. Det är typ första dödsscenariot i en skräckfilm. Mm. Don't slip, split the group. Yeah, never split the group. Ja, jag går första. Jag behöver det. Du, jag vill inte ligga med dig alltså. Tack, det är bra. Jag säljer bort. Ha det bra. Tja. Jag är faktiskt inte små. Eller 2 personer. Små? Va? Vem har sagt någonting om små? Nu är jag inte alls med på noterna här.
Hallå? Hallå? Jag strider mot flera fientliga maskiner. Är de små får man ta två eller vadå? Nej, hörru. Skärpning. Ja, du tänker på dammsugare. Ja, nej, men det kan vara. Mm. Eller öl. Första bullet. Hittills inga spår efter överlevande. Och det, jag är, det är bra att jag är uppkäft i vad jag älskar. Eller civila. Ja, det här känns inte bra. Undrar om alla militäriska svenska bunkrar är så här omfattande? Nej. Var inte det? Så vi ser, du gick däråt. Då hänger jag med. Beskriver också. True. Jag kan ha tappat bort dig. Jag kan ha gått åt fel håll. Jag stänger här. Går tillbaka in. Nej, jag följer bara grön beskyltning. Man har ju jobbat på fartyg, va? Så man kan ju här med utgångar och neonbelysningar och skit, vet du. Spring inte trapporna då. Med. Ja, men ser ut som min pappa, eller? You're not my dad. Håll för att öppna. Ja, jag tror jag hittat strömplatsen. Mm. Tror jag. Ja. Jag går bara djupare och djupare ner i den här jävla bunkern. Hur fan byggde de det här? Såg de med hacka eller spade eller vad fan gjorde de liksom? Eller grävde de ut hela området och sen göt all betong eller? Gjorde de det? Dynamit. Alfred Nobel. Jag har hittat ledningscentralen. Jag går in. Ja, det är helt tomt här också. Jag upprepar, hela bunken är tom. Uppfattat? Kom. Spring inte med saxar, shotguns eller barn. Det kan sluta i pölar. Då är det verkligen bara vi kvar. Fängelse eller mord. Ja, jo, alltså. Det låter rätt logiskt. Klart slut. Spring inte med saxar eller shotguns. Liksom, what the fuck? Hur kom du på det? Ja, jag tycker inte att du ska springa med den där shotgunen. Jag kanske kan sluta med mord. Gött. Strömmen är tillbaka. Bra jobbat. Gött. Ta dig tillbaka hit till ledningscentralen. Kom. Submachine gun silence. Tillbaka till ledningscentralen. Jajamän. Copy. Roger det. Jajamän, men de är som vanligt i Vilse, i Lingongrottan. Nej, fan, det var inte det jag menade. Gruvan. Och tyckte ni om det här avsnittet och vill hänga med på nästa så får ni gärna skriva en kommentar, en like och säg gärna vad ni tycker om det här. Vore jätteuppskattat. Så vet man liksom om man ska fortsätta posta skiten på YouTube. Det är jävligt kul. Och då ger mig en chans att kunna prata lite mer också och interagera mer. Men som sagt, kommentera gärna, skriv en like, eller inte skriv en like, men likea, prenumerera om så känns för det. Finns en länk till min Twitch nere i beskrivningen. Och tack för mig, så ses vi nästa avsnitt.